Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrim igen. Jag ska gå igenom gränsvärde och baserad helt och hållet från boken Matematik 5000 3B. Hur ska vi definiera då gränsvärde? Jag säger så här, ni måste ha limes av f av x. Så att x närmar sig a, så det är lika med l. Stort L där. Funktionen betyder så här. Funktionen f av x kan anta värden hur nära gränsvärdet L som helst. Om man väljer x tillräckligt nära A. Det är inte så lätt att förstå den där, va? Nej. Men vi kanske kan illustrera det. Det har någonting att göra med den här definitionen av derivatan också. Som för avsnittet som jag gick igenom. Till exempel nu då, så om vi tänker på den här punkten då, som jag skulle säga att limes av x upphöjt till 2 är där med 2, betyder det. Så att x närmar sig 0, betyder det. Som du har sett här nu då, x närmar sig 0, ju. Till båda hållet, till negativ och till positiv också hållet. Så länge det närmar sig 0, så ser du att det här, att x närmar sig 0, så ser du att limes blir 2. Som du ser här också. Så om x närmar sig 0 där och närmar sig 0 där, så får du värde på den är 2. Ska vi titta på det här kanske också. Den här figuren här. För att titta på i era då. Hoppas att den prasslar inte så mycket. Den här har f av x är lika med 1 dividerat med x. Det är den som är funktionen till den här grafen då. Om man tittar på limes av 1 dividerat med x, så att x närmar sig oändlighet. Alltså det skulle fortsätta ditåt. Den här skulle fortsätta ditåt. Det skulle fortsätta ditåt. Som ni ser. Det vill säga x är väldigt, väldigt stor. Då. Det blir större, större, större. Vi pratar bara om positiv infinity just nu. X är positiv infinity, inte negativ. Så den som jag har gjort här bara för att visa, den fortsätter här också, men har ingenting att göra med limes. Så den här är jättestor, alltså den här är jättestor, 1 dividerat med jättestort tal, det blir 0. Som ni ser kanske, om jag fortsätter med min x nu då, det blir närmare, närmare 0. Närmare nära 0 då. Det är den som definitionen som de säger. Okay. Ska vi titta på några av exempel som finns i er bok. Det säger närmare 0. Så om jag sätter här nu då. Limes av 2x upp till 2 plus 3x. Vidare med x. Om jag sätter in som x närmar sig 0. Sätter in 0 till allt det här nu då. Ser ni att ni har den här nämnaren som är 0. Och ni vet när nämnaren är 0, då är det ej definierad. Så det är fel att göra på det här sättet. Vad ni kan göra är att ni kan faktorisera först. Så limes av, ser ni att det finns x där. Det finns x gånger x där. Så båda har x. Så jag kan faktorisera ut x där. Så har jag 2x. Här där med 3. Dividera med x, limes av den uttrycket. Så att x närmar sig 0. Ser du att den här blir 1 då. Så har du bara limes av 2x. Är där med 3 egentligen är det. X närmar sig 0. Och då har vi 2 multiplicerar med 0. Är där med 3. Då får vi limes eller gränsen på den här.
är gränsvärde på den här E3. Ska vi titta på A här då. Om ni har ingen nämnare så är det lika bra att sätta in värde på x. Närmare sig x, alltså 4 upp till 3, 2, så tar vi 3. Så har vi 16, så tar vi 3, eller 13. Och här har ni igen den här, så ni måste göra som exakt lika som vi har gjort innan där. Så har vi limes, x, så har vi x där med 4, dividerat med x. X närmar sig 0. Så har vi, den här blir 1, så har vi limes, x är där med 4, så att x närmar sig 0. Kanske det är bra att vi tar parentes där. Lättare kanske för er att förstå. Så att vi har nu 0 är där med 4, så får vi 4. Och det här är ett begrepp att ni måste kunna så att ni förstår verkligen lite senare i derivatan då, när ni har derivatans regler och sådana allting. Kommer ni definition av derivatan sen snart. Så att ni, om ni förstår limes, ni kommer också förstå derivatans definition och sen även reglerna. Och jag hoppas att ni har lärt er lite i alla fall av min genomgång. Det är väldigt, väldigt ytlig. Hoppas att er lärare kan ha lite mer djupgående genomgångar. Och lycka till!